Välkommen till familjen Svenssons campingäventyr. En strålande dag i den svenska naturen, full av skoj och äventyr. Men oj då, vad händer nu? Åh nej, ingenting funkar ju. Hur ska vi laga mat och fixa frillande då? Vänta lite. Vi har lösningen. Prioritetskoppling IVT US16. Den här smarta lilla grejen ser till att du har 230 volt i alla uttag i husbilen, förutsatt att du har en inverter installerad. Nu kan familjen använda alla sina grejer precis som hemma. Airfryern, hårfönen, kaffekokaren, allt funkar perfekt. Prioritetskopplingen är enkel att installera och använda. Den fixar strömmen så att du aldrig behöver vara utan. Kolla så glada familjen Svensson är nu. Jippi, vi kan kolla på tv och göra popcorn. Mamma kan fixa frisyren, pappa kan koka kaffe. Och barnen, de kan leka med sina grejer precis som hemma. Med prioritetskoppling IVT US16 och en inverter blir campinglivet rena drömmen. Inga problem, bara mys och skoj. Klicka in på husbilsvloggen.shop och köp din egen idag. Prioritetskoppling, din genväg till ett bekvämt campingliv.